varför? Och kan du göra motsatsen? Ja, och så är det. Inte förlänga någon. Och så reaktionen. Ja, och så får det spring, så tar du tillbaka rätt, så byter du varv. Den är lite höger. Den är lite höger, ja. Ja, det är bra. Ja, duktig. Ja, bra. Och så går du iväg. Ja, push, push. Killa lite mer stöd. Ja, och så prr. Led höger. Ja, sitt, sitt när du rycker. Sitt. Led höger till höger. Där. Före galoppen. Ja, bra fattning. Det är mycket bättre också. Galoppera lite, ja. Babadam, babadam, babadam. Rycken, ja. Sitter bra. Bra händer. Ja. Ja. Det är bra ju. Bra, Kristina. Och så... Ja, ja. De sitter fast i den här. Och så går du ner så långsamt du kan. Lämna inte för mycket med benen. Brrr. Gå ner. Hon kan mycket. Jag går ner. Brrr. Så du liksom... Blir det trång så blir det trång. Gör det. Tryck inte med handen. Gör det mjukt. Ställ lite. Ett steg idag, ett språng imorgon. Liksom. Där. Ett släpp till då, gå ner. Även om du blir trång, straffa lite då. Brr. Brr. Kom till styrketräning. Ja. Gör inget. Då vet du vad gränsen går. Och så tar du galopp igen. Reaktion. Inte gasa med händerna.
till. Kör iväg. Ja, och så brrrr. Led höger till höger. Bra. Led höger till höger. Ja, bra. Bra. Ja, duktig. Bra, Kristina. Är du fel bra där? Tar du stöd till höger? Det gör inget. Vid ett avbrott så sätter ni öppna för högerskänken och jobbar henne i trav och tar ihop fram och bakning och så fattar du galopp igen istället för att du tänker att jag måste få igång henne. Fyraåring okej, men inte sexåring. Neråt. I det här varmet måste de bära huvudet lite bättre.
inte blir för låg och dra neråt. Så, där. Ja, det är jobb. Byter du varmt, får du göra bytfrihet. Ja. Fy, spön, tack. Bra fattning. Ja. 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 Det är bra. Ja. Ibland mer vikt på vapen, ibland mindre. Där vill du framåt. Tänk att du vill framåt och uppåt. Där är fin, fina framben. Det är bra. Så vippa över det på bakbenen lite. Smacka lite. Rör på höger handen lite. Engagera lite. Ja. Se om du tar dig. Ja. Ja, ja. Okej. Okay. Så kollar du nästa gång att du kan göra tvärtom. Att du kan ha den lite lägre, lite mer öppen i rygg och hals och dina långsamma språng när du samlar. Och bli helt självvärdig. Är du långsammare? Ja, se hur långt du orkar. Halva. Ta fatt. Ta fatt. Ja, där gick den. Det ska vara fel. Att du nästan med flit låter det falla isär och se att så. Brr. Ja. Korta tygen och slid framåt uppåt. Engagera uppåt. Uppåt. Ja. Och nu sätter du den och så försöker få den lite som en basketboll liksom. Bam, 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 bam. Lite kvick. Att hon tar det. Lite kvick. Så hon kvickar det. Ja, ja, ja. Smacka lite. Kom. Ja, bra med händerna. Ja, sitt. Ja. Lite kvickar. Ja, en till. Ja. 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 Kvick. Jag är rätt att du tänker så när du ska göra byten. Ta spel till höger som det går. Gör en liten kvick, sätt igenom. Hetsa den lite. Pilla lite med spel. Kvick, sätt igenom. Okej. Kvick, sitt. Spel, byt. Aj, aj. Toalettbesök. Nej, hon var efter. Hon var på väg upp på toaletten också. Byt spö hand. Hörde det, jag hade gjort det igen.
Ja, där är det. Den är kort och snabb. Är riktigt. Kom. Ja. Ja. Fint, ja okej. Okej då. Ja. Ta det som är till höger hand och så gör ett höger vänster. Ja, inte ner upp för mig. Och ett, vänster, höger. Okej. Okay. Yeah.